Hej på er och välkomna till en ny video. Idag så är det måndag, klockan är runt 12. Jag har precis sminkat mig. Bara superenkelt. Jag har ju ingen bus på mig så att jag har behövt göra mitt smink så att det ska se bra ut. Jag använde den här foundationen, det var länge sedan jag använde den. Det är Fenty Beautys Pro Filter. Jag har två stycken färger och en ljusare och en mörkare. Det var väldigt länge sedan jag använde dem och alltså, det är kul såhär när man använder en produkt som man inte använt på länge och man bara, wow, this is good. Så det är kul. Men nu ska jag helt enkelt hänga med idag. Jag har en hel del ärenden. Eller en hel del, nu ska jag inte vara sån. Vi har lite ärenden att göra som ni ska hänga med på. Sen så ska jag jobba nu lite. För jag måste spela in en grej. Så att jag ska ta och, jag har haft flätor under natten. Så jag ska ta ut dem. Och sen ska jag spela in det där. För det måste jag skicka iväg imorgon. Får se hur mitt hår blir av det här. Alltså det här blev ju fint. Kolla. Jag minns när jag gick i sjuan. Då sov jag verkligen, alltså varje natt, med flätor. Det var liksom min go-to hårfrisyr. Nu har jag inte borstat håret för min borste ligger här. Den blev faktiskt supergulligt. Mitt silverschampo jag använder, det kan jag ta länken i beskrivningen. Alltså det är verkligen grymt. Alltså det är så bra. Nu så ska jag ta och byta om till något fint och spela in det här då, för det, I gotta do it, så vi hörs efteråt. Så där, nu har jag spelat in det här, så det var ju kanon. Jag känner redan att det börjar ju mörkna, alltså det är ju deppigt. Alltså klockan är ju 20:01 liksom. Men jag ska ta och dra igång en lunch, tänkte jag. Jag bara handlade igår inför nu hemma själv. Och nu så ska jag då göra falukorv och makaroner. Alltså det är ju så gott. Jag har ju gått och blivit lite besatt av det, konstigt nog. Sen så fick jag här ett pressutskick. Det var ju lite kul. Från ett märke. Ska se som heter. Det är från märket Enomei. Hur man nu uttalar det. En mask och en soft cleanser och repair cream. Spännande. Så att det är lite så här. Vad heter det? Glykolsyra i. Och sen så har vi den här krämen som har massa grejer i sig. Spännande. Men, nu var det ju faktiskt lunch. Som vi ska göra. Så vi har vår falukorv. Och sen så har jag också köpt ny pasta. För att det höll på att ta slut. Så att det lär bli this one today. Så jag hatar verkligen att ha utsläpp i hår hemma. Jag vill liksom bara upp med allt. Vilka problem man har, va? Att det är extra kul att filma såna här vloggar när jag bara gör helt vardagliga saker. Och det är kul liksom, för jag tror att ni gillar de videorna också. Så att då är det liksom, ja, kul att ens jobb kan vara att jag bara, här, nu ska vi laga falukorv. Men jag tycker det är kul. Och så nu väntar jag här på att vattnet ska koka upp. Men idag så ska jag, jag behöver idag åka till granngården. Alltså vi åkte dit igår. Men det var ju stängt, så det var lite jobbigt. För att jag behöver köpa foder till Memphis. Jag behöver köpa kraft, jag behöver köpa mash, jag behöver köpa mineraler och så vidare. Så att dit ska vi idag senare, innan jag åker till stallet. För att igår så red han rätt hårt, vi hoppade. Alltså wow, vad han var duktig. Det är så kul när man märker vilken förändring det har blivit. För att innan jag ägde honom,
så hade han haft lite låsningar och sånt här som gjorde att han vilade och hade behandling och såna här saker. Och då blev det lite så här att man nästan behövde börja om och bygga muskler och sånt här. Så att sen när jag tog över honom så har det också varit liksom ett väldigt stort fokus hos mig att bygga muskler helt enkelt. Stabilisera upp kroppen och sådär. Och då har det blivit att hoppningen har hamnat lite i bakkant. Jag har gjort mycket liksom såhär gymnastikhoppning. Alltså typ hoppa studs och sådär för att bygga muskler och sådär. Men inte jättemycket typ såhär leka med olika höjder och sånt här. Och det har gjort också såhär, eftersom att han inte har sysslat så mycket med det på ett tag, så har ju jag upplevt att han har varit lite osäker. Och det har gjort mig osäker också, för att jag har heller inte hoppats på så här skit länge. Så att vi båda har varit osäkra. Så då har vi börjat om lite grann. Och wow, alltså nu känner jag verkligen hur det börjar släppa hos både honom och mig. För innan han var väldigt osäker, han stannade och alltså så här, inte var helt framåt i skänken. Men nu, alltså igår när vi hoppade, alltså det kändes så bra. Alltså oj vad roligt det var. Så att vi hoppade 70 som högst. Jag ville liksom inte pusha det för mycket heller, för att jag bara ville att det skulle vara kul och ja, en positiv grej. Så att jag stannade på 70 för den här gången. Och det är mycket för att vara oss. Liksom. Så det var verkligen jätteroligt. Jag vet inte varför jag kommer att babbla på det här. Men i alla fall, jo. Så att han reds hårt igår. Och idag så ska jag bara... Jag tänker barbacka idag. Med bettlösa. Bara motioneras lite lugnt så. Så det är planen. Så att jag ska till granngården innan jag åker till stallet då helt enkelt. That's the plan. Och jag måste ta med mig de här. Det här är en typ av rengöringspads. Och så här är en liten salva till honom. Jag tycker, alltså jag tycker det är så roligt att gå på granngården och så här kolla på foder. Eller så här, ska jag köpa en liten kräm? Och klockan är redan 1:30. Så att egentligen jag hinner ju inte jättemycket, för alltså, jag behöver panta, men det får jag nog ta en annan dag. Jag behöver slänga skräp, den här biten, men tiden finns inte alltid till. Ja, nu får jag sluta babbla. Vad sjukt om hon satt i en podd idag och berättade. Ja, hon bara, jag träffar en jävla bitch. En ung bitch som tar för våra Alltså att jag dricker så mycket vatten. Alltså många så här som tycker att det är så jobbigt att dricka vatten. Alltså jag älskar vatten. Alltså den här var ju full innan jag började äta. Det här är typ en liter vatten. Jag har så mycket kvar. Det är ju som sagt måndag idag. Och både lördag och söndag så hade jag morgonutsläpp i stallet. Så att jag vaknade liksom ja, runt 7 hela helgen. Och det kan man ju säga tog på kroppen. Så att jag har inte haft någon sovmorgon. Och så bara den senaste veckan har det varit fullt ös. Att man känner nu att man inte är utvilad alltså. Oj, oj, oj. Och sen så igår också så... hjälpte Carl mig att bära in massa spånbalar för att vi istället hade lagt beställning. Så att jag hade liksom en pall med typ, jag vet inte om det var typ 14 eller 18 stycken spånbalar. Så att jag har verkligen, alltså träningsverk i mina armar nu. Usch, tjena. Men nu så ska jag äta den här proteinbaren. Viktigt med mellanmål. Det här får ni, Fredrik har det första koll då, för 60 år sedan. Ja. Mm. Men för frågan, du som enda... Klockan har nu hunnit bli 4, jag har bytt om, slängt skräp och har nu börjat bege mig mot granngården. Sen blir det vidare till stallet, fylla på med fodret och sen fixa med fisk. Nej, nu glömde jag ju min salva och det där igen. Ja, det är helt otroligt vad jag är dålig. Thank you.
jag svängde in en snabbis på Willys på vägen hem för att göra korv stroganoff. Alltså det är verkligen, jag har verkligen insett hur enkelt det är att göra korv stroganoff. Så att det har varit en liten go-to nu. För det är fett gott att gå. Men allt gick bra i stallet. Jag var där faktiskt ett tag. Klockan är liksom 20:08 nu. Jag kom väl hem typ 8 eller något. Men sen så åkte jag också dit lite senare än vad jag brukar. Men allt gick jättebra. Jag höll på att limma ihop ett täcke i en evighet. Alltså jag satt med det typ en halvtimme, 40 minuter. För att vi har ju en täckesbitare i hagen, nämligen. Nu så ska vi se vad jag ska kolla på. Jag ska sätta på Farmen, tänkte jag. Jag ska nu ta och ta bort mitt smink. Och sen så ska jag lägga brun utan sol. Och sen så ska jag göra i ordning ett kvällssnack. Och sen ska jag nog ta och kolla på... Kanske Sex and the City? Nu ska jag svira om och get tan. Och det tror jag inte, det är också faktiskt. Oj, så snygg man är nu med brallorna så. Men nu kan jag inte råka smutsa ner soffan. Nu så ska jag göra ett sånt himla gott snack som jag är besatt av. Alltså absolut inget speciellt så, men det är gott i alla fall. Kvarg spelar ingen roll egentligen vilken smak, för att det är gott. Och här har vi då vanilj. Jag köpte såna här bauta förpackningar. Asnice. Tjuffar vi ut. Alltså det här är verkligen inget speciellt, men frysta hallon. Det är jättegott. För att det blir typ nästan, det känns typ som om man äter glass med bär. Och jag brukar ta jättemycket bär. Så att det blir alltså mycket så här crunch. Nu är det jättemycket som är krossat i den här. Och jag tycker typ att det är ännu godare. För att då ser ni här att det är jättemycket sånt här smått. Och då så här rör man ihop allting. Så att typ när man tar en tugga så får man liksom jättemycket av hallonen. Så gott. Det är verkligen som att man äter glass liksom. Sen ska jag ta lite vindruvor också. Det var kampanj på dem. Så jag bara yes. Alltså jag älskar ju röda vindruvor. Så ja, jag kan ta den här. Så gott! Sometimes we find ourselves at a crossroads. In New York, that crossroads tends to... Nu ska ni få hänga med på när jag ska förbereda inför att jag ska gå och lägga mig. Eller så här. Jag ska förbereda inför imorgon, för jag ska till gymmet imorgon. Så först, fylla vatten. Och in med det i kylan. Sen ska jag plocka fram en shaker, vad det nu heter. Jag får köpa den här. Vad säger du? Plocka fram ett PVO, så att det är redo. Sen så ska jag plocka fram kläder. Jag vet i alla fall att jag ska ha de här lila byxorna, eller vad säger man, leggingsen. Sen ska jag nog ta och gräva här i. För här har jag rena kläder. Och jag tror det finns en topp här i som jag vill ha. Nu tror jag jag fiskar upp den på en gång här. Jajamän. Jätteskönt material. Långärmad. Så. Sen behöver jag också ett par strumpor. Jag tycker alltid det är så roligt så här. Vad ska jag på mig till gymmet? Ett par socks. Vart är min sån? Stort BH då. Men den måste också vara i tvättkorgen då. Bingo! Ja, och det här måste jag ju plocka upp. Har jag gjort det? Nej. Nu ska jag släcka ner här, så att... jag tänker att jag avslutar här. Ni får helt enkelt ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!